Det blir rapport till hemmet. Men först ska du och jag göra upp. Inte visste jag att en socialistslyngel som du ville starta egen verksamhet. Men det är väl juden i dig som vill det. Det är dessutom olagligt. Var har du fått tag på dessa gummin? Det är förbjudet att handla med sånt här i vårt land. Vem har gett dig de här? Jude, socialist, kriminell. Ja, då kan jag väl slå dig med gott samvete. Ta fram tabletten. Där.